Hej på er och välkomna till en ny video. Nu är ju faktiskt sommaren över och jag ser faktiskt väldigt mycket fram emot den här perioden att vara hemma och mysa, kolla på film och alltså att kunna dricka varm choklad, allt det här. Jag är så redo för det nu. Och med det så vill ju jag jättegärna mysa till det lite mer här hemma. För att alltså när jag tänker typ höst, då tänker jag mycket så här grova texturer med stick och riktigt så här uppfluffat. Och vad passar bättre med ett samarbete med självaste Mio för den här videon? Alltså hur kul? Så Mio har ju verkligen fått in hur mycket höstnyheter som helst. De har fått in sängkläder, massa dekoration med ljusstakar och lyktor och prydnadskuddar och filtar och allt ni kan tänka er. Alltså de har fått in så mycket fina grejer. Och som ni vet så älskar jag ju liksom färg, jag gillar ljus och allt sånt här. Och det är det jag tycker som är bra med Mios nyheter, det är att det finns någonting för alla. Det finns de här lite mörka, murriga, bruna, svarta färgerna. Men också de här ljusa, beige, lite färger, vitt, allt sånt här. Och det är just det som jag är sugen på idag. Vitt, stickat och sådär. Så att jag tänker ju att bland annat att jag vill ha alltså några såhär prydnadskuddar här, och jag har sett alltså jättefina på deras hemsida, och några som är så här alldeles typ fuskpäls, såhär fluffiga. Och sen så har jag sett en stickad filt, jättefint. Så att just det är jag ute efter, mycket såhär grövre textiler liksom. För att om man kollar på det jag har nu, det är liksom väldigt platt liksom, och väldigt rent, ni förstår. Så att vi ska helt enkelt åka till Mio nu och kika på nyheterna, och så ska jag plocka med mig lite hem helt enkelt, och så ska vi göra det fint här hemma. Sådär. Och förresten, alltså min säng, vad det nu heter, den här, den är också från Mio faktiskt. Älskar den här, jag får alltid så mycket frågor om den. Så fin, också såhär att det händer någonting, lite textur så, det gillar jag. Så det här kommer ju bli hur bra som helst. Alltså jag är så himla himla taggad. För att alltså jag älskar ju verkligen Mio. Jag har ju handlat där i så många år. Så många år. Alltså det var så himla kul att få gå runt och bara kolla på alla nyheter och bara föreställa sig hur allting skulle se ut i sovrummet och bara liksom leka med den här, alltså de här tankarna i huvudet liksom. Nu har vi till och med en taggad pojke här också. Och så jag tänker nu att jag ska göra en liten haul här för er och visa allting som jag fick med mig från Mio, och sen kommer vi ta och fixa allting i sovrummet helt enkelt. Vi kan börja med två stycken sådana här innekuddar som man har till prydnadskuddar helt enkelt. Den här magiska filten. Kolla på den här. Den är då stickad 100% bomull i den här typ off-white färgen. Det är precis det här jag syftar på. Texturen och liksom det stickade. Jag ska visa er en kudde här som ser ut så här. Och detta är också Sam, fast i en kudde. Kolla så att den matchar ju. Så fin verkligen. Okej, åh, vad mer? Jag är så taggad. Här har vi en helt magisk pläd också. Men den här är ju med i pälsimitation. Och som ni ser så är det typ den här randiga
mönstret, om man ska säga. Och det är så mjukt. Kasper, nästan mjukare än vad du är. Och den här är ljusbeige. Så himla fin. Wow. För att vad mysigt det kommer bli där inne. Sen hittade jag kuddfodral. Som jag ska ha då till de innerkuddarna. Och då ska ni få se. Det är de här två. Jag kan börja med den här. Den är typ lite så här shiny. Det är lite svårt att förklara. Jag kan ta och öppna och visa hur den ser ut. Här har vi den. Kolla, det är nästan typ, vad säger man, dogtooth inspirerat. Ser ni? Och den andra, den är det är lite samma färg i det här ljusbärsa, men att detta är i, vad ska man säga, lite mer checkered print. Och det är väldigt höstigt, tycker jag liksom. Jag vet inte, kanske lite svårt att se. Jo, här ser ni, kolla. Så att det är så fin. Och de kommer bli asnice att ha tillsammans. Jag har lite fjädrar i olika nyanser, så fina. Och där tänkte jag att jag ska sätta en vas. Kolla på den här. Så himla fin. Så tänkte jag då att de kan vara där i. Och de här fjädrarna och sånt, det ger ju, nu fick han fnatt, lite så här fluffig känsla liksom som jag vill ha i sovrummet. Så tjusig verkligen. Och den här är så fin. Det är en ljusstake. Den fanns i två olika modeller, tror jag. Och här är den som är lite större då. Så tänkte jag här med typ ett färglat ljus i. Så himla fin. Ser ni texturen på den också? Jättefin. Och till det sista. En ljuslykta. Kolla på den här. Den är alltså riktigt så här tung. Och den här, jag får den här känslan av att det är typ som en vad heter det? Grankotte. Förstår ni vad jag menar när ni ser det här? Visst ser det ut som en kotte? Och det ger också den här höstiga känslan. Så fin. Och jag ska visa er, för att vi har ju då katter. Så att vi brukar inte ha ljus tända så ofta. Så vi har ju LED-ljus. Jag ska visa. Här ska jag se. Nu är jag så redo att dra igång det här och bara dekorera sovrummet. Så nu kör vi. Just got up, something's wrong. I waited up, wounds on my feet. Where will you be? Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide with me, hide with me, hide with me. Stars are bright, they call you up just to hear your voice on the machine. Nothing will be like it was, but you will always be my first choice, just as it seems. So I let the flowers broken. Alltså hörni, jag är så himla nöjd över hur det blev. Jag känner verkligen att min vision som jag hade i huvudet har blivit till verklighet. Med som sagt, som jag har tjatat om, alla de olika texturerna. Och att det känns att det inte är lika platt här inne längre. Utan det har fått ett litet umf av textur och
uppfluffighet liksom. Så ta verkligen och kika in Mios nyheter. För som sagt så finns ju verkligen någonting för alla. Nu känns verkligen sorumet komplett för hösten. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt det varit kul att hänga med på det här. Jag tycker det är väldigt roligt med inredning. Och ni tycker ju om min inredningsstil. Så jag hoppas verkligen att jag kan inspirera er lite grann att fixa och dona där hemma hos er. Så ta helt enkelt och gilla den här videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att jag hoppas verkligen att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Ta och kommentera vad ni tyckte. Har ni kikat in nyheterna? Har ni köpt någonting? Ja, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!